Lisa? Ja, de är jätteduktiga. Inte lata sådär, men de är så duktiga. Tror du på det här? Nej, jo. Kommer vi få se en premiär med Stepp? Ja. Jag kan stämpa där på 5, 6, 7. Knut funkar. Oj, det är lugnt. Jag ska nu genomföra ett experiment för första gången i historien. Första gången av 400 gånger kanske för min del. Det vet man aldrig. Om det blir succé eller fiasko, det får vi se efterhand. Annamnet är Angred. Kom ihåg det. Adjö. Så jag hoppade in i den här tunnan och så sa jag, ja, kom igen, kör igång. Och det snurrade ju oerhört fort i däcket. Och sen när jag kom ut så var jag total yr i huvudet. Alltså det är... Den höll, såg ni? Tunnjävel höll! Kom och gå! Jag blev historisk. Hallå! Men just Ludvig Stillo hittade vi rätt ganska snabbt.
det så fick jag då det skägget jag ville ha, de där mustaschen som skulle till, och den blev väldigt bra. Och även rocken till den här själva nedfrysningen sen som jag hade var väldigt lång. Stor haka nästan. Jag tror att det fanns en förebild också till den här karaktären. Vi hade ju repetition i början ute på Särö värdshus där vi tittade på de olika kungarna som satt i porträtt på väggarna där. Och jag tror att jag hämtade lite inspiration av några stycken där. Eller mer, ska jag prova byxor också? Ja, du kan prova. Den här tycker jag är så fint på. Ja, just det. Det är en specialsydare. Ja. Då skulle det byggas en liten låda så att vi fick plats tre man där huvudarna stack upp, och så skulle den stridsvagnen åka omkring, och jag satt längst bak och hade den här lilla joysticken och körde. Det var lite lurigt så där, minns jag i början, för man skulle sjunga samtidigt och det var stämmer och så skulle man köra rätt. Man såg inte riktigt alla hörn på den här när man körde med den lilla joysticken som dessutom var känslig. Och den stora fasan var ju att vi skulle ha fart och åka över scenkanten någon gång när man av misstag körde joysticken fel. Men vi klarade oss från missöden. Det är han som gör is bakom här. Alltså. Ismannen alltså? Ja, ismannen. Ja, här har vi formsvackan som vi har kallat den nu fram tills idag. Nu har vi fått nytt kylaggregat, filmade nya aggregatet också. Och jag tror att vi hade 55 sekunder totalt på oss. För det var naturligtvis inskrivet i en låt också, och då skulle det passa med låttexten så att de verkligen, ja, så vi hade 55, och hissen tog 20 sekunder utav dem att åka ner och upp, ungefär 25 kanske till och med. Så vi hade ungefär en halv minut på oss nere i källaren och få på isblocket och i Klas i där. Nu tror jag det gick på 40-45 sekunder till slut när vi var klara och hade trimmat in oss. Men det var en väldigt timing-grej det där. Flottare!